Då är det klart för start lopp 10, V3:s tredje avdelning, trioloppet, poängjakten. Klart. Ett. Två. Kör. Mycket snabb från början. Sex, Shanghai Noon. Galopperar gör fem, Lille Jokoma. Det är 6 Shanghai Noon som tar hand om befälet. Galopp har vi för 4 Ragtime FR. Galopp 1 My Entertainer. Den har längdesledning för 6 Shanghai Noon. Bit ner till 2 Kelly Hoo. Där som tredje nummer 10 som Only Winner. En bit ner som första häst i andra spår, 3 Kungsagens Mio har i sin rygg 12 Edman. 500 meter har vi travat på en 17,9. Det är då tredje ytter för 13 Ola Earth, fjärde ytter 14 Tarsan Sund, invändigt som 4-8 Mockakungen, 50 inner 11 Try to Copy. En bit ner 50 ytter nu för 1 My Entertainer. Avslutar gör invändige 9 Cirrus, 5 Lille Jokoma. Måttligt tempo just nu, där fram i täten sitter 6 Shanghai nu. I rygg på ledaren 2 Kelly Hoo. Där utvändigt 3 Kullingshagens Mio, 12 Edman. 12 Edman via tredje då kilometern på en 18,5. 6 Shanghai nu får nu 12 Edman på utsidan. Två ekipagen bit före de övriga här in i slutsvängen, en bit ner i spåren även 3 13 Ola Earth. De är så gott som sida vid sida där fram i täten. 6 Shanghai Noon, 12 Edman, tiotalet meter ner till de övriga. Så ser det ut här i utgången av slutsvängen invändigt. 6 Shanghai Noon som fortsatt tar emot utvändige 12 Edman. Det är 6 Shanghai Noon, halva längden till utvändige 12 Edman här med dryga 100 meter till mål. 6 Shanghai Noon, 12 Edman försöker att gå i närkamp. Vi närmar oss mål invändigt, fortsatt 6 Shanghai Noon.